Ja. Vad gör vi så här? Vad tar du med dig? Att det var jätteroligt att cykla. Vad tar du med dig? Kul att prova nya utmaningar. Ta med mig mer smak. Är det något mycket kul? Mm. Lite skrämmande, men roligt. Tycker det var kittlande. Man vill ha mer. Inspirerande. Äventyrligt. Vuxenlek! Ja, tack. Och jag tar med mig att det här var jättekul att få cykla med nya som inte har cyklat så mycket förut. Och så får vi det här liksom att börja spridas ut lite mer och mer i friluftsövandet. Och det kanske är så att en del lokala delningar kommer köpa cyklar så att flera kan få pröva. Eller så jobbar vi på att hitta bra cyklar. Som en cykelbytesmarknad till exempel. Så, ja, hejdå.